Vi ska nu börja med trigonometri, kapitel 4, och så ska vi börja med att repetera trigonometri i rätvinkliga trianglar. Om vi har en triangel här med vinklarna A, B och C, och de här har då stora bokstäver, stora A, stora B, stora C, då kallar vi motstående sida här till C för lilla C, motstående sida till A för lilla A och motstående sida till B, lilla B. Och då är sinus A delat på B. Sinus A är A delat på B, alltså motstående katet genom hypotenusan. Kosinus för A, ja kosinus det var närliggande katet genom hypotenusan, alltså C genom B. Och tangens för A, det var motstående katet A delat på närliggande katet C. Då ska vi titta på ett exempel ifrån er bok Matte 5000 i Matte 3C. Då ska vi bestämma x om vi vet att den här sidan är 35 och den här då är x. Och sen är inte den här exakt skalenlig, den här triangeln då. Och då så ser vi att vi vet x och 35 och x är ju motstående till, förlåt, x är motstående till 34. Så tangens 34 grader är lika med x delat på 35, alltså motstående genom närliggande katet. Och då blir x alltså 35 gånger tangens 34. Och då räknar vi ut det här då med GraphCalc eller någon annan kalkylator. Och då slår vi in i det här fallet 35 gånger och sen tar vi tangens 34. Och nu måste vi kolla att vi har grader på enheter här. Så räknar vi ut det, då får vi 23,607798. Och det kan vi avrunda till heltal eftersom vi hade sidan 35 med heltal. Så då blir det 24 centimetrar. Så då ska vi titta på ett till exempel ifrån er bok och då ska man bestämma vinkel V här och då i hela grader. Då vet vi motstående katet och vi vet närliggande. Då får vi tangens V är 27 genom 42. Och för att få reda på vinkeln då tar vi arctangens eller inverstangens. Tangens minus 1 och så tar vi då 27 genom 42 och så slår vi det på i GraphCalc eller GeoGebra. Och då högerklickar vi på tangens så får vi arctangens och sen tar vi 27 delat på 42. Då får vi 32 grader, men vi skulle svara med hela grader så att då blir det ungefär 33 grader. Så, då har vi en till. Nu vet vi, vi ska bestämma vinkel V och då vet, jag kan skriva här också svar 33 grader. Då vet vi motstående katet och vi vet hypotenusan. Då blir det sinus. Sinus V är 50 genom 73 och då så tar vi inversen på sinus 50 genom 73 och så räknar vi ut det med GraphCalc. Så då högerklickar vi på sinus, arcsinus och sen tar vi på 50 delat på 73 och då får vi ungefär 43 grader där. Så svar då 43 grader. Så, då har vi en uppgift som handlar om krafter. Så då har vi två stycken vinkelräta krafter. Den här
Den här är 428 Newton, den här är 273. Då ska vi bestämma vinkel V. Och man kan ju förflytta krafter, så att den här sidan här, den är också 273 Newton. Och då vet vi den här sidan och den, så att vi vet motstående katet genom närliggande. Så tangens för vinkeln blir 273 genom 428. Och då tar vi inversen på den. Så V är tangens invers på 273 genom 428. Och då räknar vi ut det här, vad det blir. Så vi tar arctangens 273 genom 428 och då får vi 32,5 ungefär grader. Så, då ska vi bestämma kraften F med hjälp av sinus. Så F, det är den här. Och sinus, då har vi motstående katet genom hypotenusan. Och motstående katet är 273. Så då får vi alltså sinus V är 273 delat på F. Och då så löser vi ut F. Så vi multiplicerar då båda led med F. Då får vi F sinus V är 273. Och sen dividerar vi med sinus V. Och sinus V var ju 32,5, så det blir 273 genom sinus 32,5. Och då så slår vi in där då. Då blir det 273 delat på. Och så skulle vi ha sinus för svaret då. Och då får vi 107,65 ungefär 508 Newton. Sen ska vi bestämma kraften med hjälp utav kosinus. Och då tittar vi här, då ser vi att det här är våran närliggande katet och det här är hypotenusan. Då måste kosinus V vara 428 genom F. Då löser vi ut F. Då får vi att F är 428 genom cos V på samma sätt som tidigare uppgift. Då får vi 428 genom cosinus 32,5. Och då räknar vi ut. Så vi tar 428 delat på kosinus för den här vinkeln, 32,5. Och då får vi samma svar, 508. För det är ju samma kraft som vi har. Så ska vi bestämma till sist med hjälp av Pythagoras sats. Så då blir ju F hypotenusan. Så att då får vi att F i kvadrat är 273 i kvadrat, alltså den ena katetern i kvadrat, plus den andra katetern i kvadrat. Och så drar vi roten ur det här, så det blir roten ur 273 i kvadrat plus 428 i kvadrat. Så räknar vi ut det här då. Så tar vi roten ur där. Och så tar vi 273 i kvadrat plus 428 i kvadrat. Och då får vi 508 Newton där. Och då har vi, tänkte jag sätta punkt för trigonometri i rätvinkliga trianglar.